Men det måste vara en jävla skillnad på vad jag tycker eller vad som är att vara vältränad för oss. Och det kommer Björn att gå igenom och vara jäkligt tydlig i form av att förvänta oss. Hur ser det ut? Vilka värden behöver man klara till exempel för att få spela matcher? Vi kommer sätta upp några grejer som alla behöver kunna klara för att vi ska kunna sätta i matchspel. Återigen, det måste vara viktigt. Så om vi börjar här och så lägger vi en grund här, så hoppar vi upp en pinne. Efter en tuff säsong bakom sig som satte spår både mentalt och fysiskt drog HV71 igång försäsongen den 22 april. Planeringen inför våren och sommaren var noga planerad för att spelarna skulle ha de bästa förutsättningarna inför den kommande säsongen. Kom igen, rör på benen! Hela vägen in, kom igen! Härligt! Litet benpass här nu. Får vi se. Oavsett vad vi bestämmer, då är det som gäller. Inget annat. Då har vi någonting att förhålla oss till. Då vet vi när det blir rätt, vi vet när det blir fel. Då blir det lätt att korrigera på vägen. Och någonstans där mittemellan behöver vi hjälpas åt. Vi behöver hjälpa varandra. Fan, just det. Du ska stå där. Du ska ha klubban där. Just det, vi har pratat om att springa dit. Ja, jag har den. Då blir det lättare att jobba tillsammans. Så tydligheten. När nästan 100 pass i gymmet och på isen var gjorda var spelarna värda lite semester innan återsamlingen i slutet av juli. Där gör vi också nedslag i säsongens första avsnitt av HVTV All Access. Onsdagen den 31 juli och laget ska återsamlas inför en ny säsong. Ledarstaben har samlats i tränarrummet och går igenom vad mötet med spelarna ska handla om. These are the things, the pillars that we're going to lean towards, and these are words that I want them to use when they talk about our team. How do we want to be? We want to be a team that competes hard. It always starts with the compete. From there we want to be structured, and we want to be a possession-based team. Another thing is I'm going to try to get 100% clear before, but I'm going on an education in Växjö, so I'm going to come in on 2 wheels around 2 o'clock, and we start the competition camp at 2:30. I'll give you guys more information as we get there, but I'll try to make everything clear before I leave. What's our wish for families and for everybody to come? No kids, just your partner. Yeah. I'll try to squeeze that in now when we go that lap. Klockan närmar sig 9:00 på morgonen och spelarna börjar anlända till Husqvarna-garden. Några kommer in med många års erfarenhet i klubben sedan tidigare, medan andra stiger in för första gången. Oskar Engström, 30 years old, got a wife and 2 kids.
Måns Lindbäck, 28 on Sunday. Have a girlfriend and a dog named Abba. Säsong. I'm from Uppsala, 28 years old. It's my first year here. Got a girlfriend and a dog named Steffo. Efter presentationen tar Chris Abbott och Anton Blomqvist ordet. This is a privilege to come to this dressing room, to this arena, as a job. I mean, this is a dream for you as players growing up to play hockey for a living, right? And another thing, and this is the last one, but I'll say it right now. Make sure you come to the rink with a positive attitude. We're going to set the stage for you all to be your best. What we ask of you coming in here is to have a positive attitude, a smile on your face. Get in here, bring energy to the group, don't take it away. A few more, show respect for everyone. It's not up there yet, but soon, Johan, Martin, we're going to have pictures of our backmasters, our rink guys, staff here. I want everybody to know their names, to address them by name, to show respect for those in the kitchen, in the kiosk, everywhere around this rink. We're all in this together. This is a team, this is a family, this whole organization, including our women's team, our junior program, all of our staff. Show respect, you'll get that back tenfold. You guys are getting paid to play the game you grew up loving. With that comes a lot of fun things, but also responsibility. For me, commitment starts with being in good shape. Efter det är det dags för fystester för spelarna. Björn Melin och Johan Sandstedt testar av spelarnas status efter 4 veckors egenträning. En stund senare har fysansvarige Björn Melin och Anton Blomqvist ett möte där de går igenom det resultat testerna visat och hur de individuellt ska jobba vidare med varje spelare. Då har vi ju snabbhet och power, explosivitet, det jobbar vi med första dagarna när de är som fräschast. Ja. Så det jobbade vi med igår. Det var CMJ-hoppet. Powern såg ju bra ut, kändes som i alla fall. Ja, det var jättemånga som slog personbästa i det. Och Lyrenäs drog ju klubbrekordet på det igår och var över 71 i CMJ. Ja, det är grymt bra. Vad ligger vi på, alltså någon form av mer, alltså genomsnittet på vårt CMJ? Alltså man vill ju att alla ska upp över 55. Sen är det ju olika spelare, en del är ju mer genetiskt explosiva. De ligger ju upp runt 60 och uppåt. Ja, exakt. Sen finns det de som inte är det, som är lite mer hybrider eller lite långsammare muskelfibrer, och de får ju kämpa för att nå upp mot 55. Exakt. Men det viktiga är att man ser att varje individ ökar år för år. Ja. Det är lite så man vill. Och det har vi ju sett här. Yes. Vilket är kul. Det är bra. Ja. Hur såg cykeltestet ut? Där alla ligger och spyr. Ja. Lite olika. Det finns fortfarande en del att jobba på där. En del hade väldigt bra. Men en del har fortfarande en bit kvar. Ja. Och det är ganska rimligt också. Med tanke på att vissa har ju inte gjort det här tidigare. Nej. Och vi har inte varit igång med vad hade vi, 8 veckor innan vi gick på semester. Precis. Så det är ju också rimligt. Men det är bra också att vi vet att det måste bli bättre. Ja, men det är jätteviktigt. Men det som jag kollar mycket på, det är ju att de går all in. Att de inte safear. Exakt. Utan att de verkligen går för det. Sen är det 4 lopp i det testet man ska göra. Så det är grisigt eller? Ja, det kan man lugnt säga. Nya i HV71 är general managern Chris Abbott och huvudtränaren Anton Blomqvist. Innan sommaren samlades ledarstaben på Hooks herrgård för att lära känna varandra och gå igenom hur HV71 ska se ut till hösten. You guys are all SHL hockey watchers. We've got a lot of different styles in the league. Not like a huge difference in Swedish hockey. It's all quite similar, but you have
a number of within that, a number of differences. I mean, Beckwith for sure plays a very, almost like they're opposing magnets, small triangle areas in the offensive or defensive zone, rather where they're keeping the puck all the time. Yeah, we discussed a whole range of things. I think I had the chance to, make very clear the standards that I think we need to be held to as a staff and by extension our players, and also inform everybody, how much I'm there for them, but also what I hold important for me as well, and to ensure them that they're going to get honesty and clear communication from me. And it started with that, and then of course we had our equipment manager. It's important for Philip to make sure he expresses how they want things done down there, because that keeps everything together. And then coaching staff as well as our medical staff and physiotherapist, and just everybody an opportunity to share their goals and purpose this season and how they work, and just be very clear with each other and what the expectations are, and then do it in a fun environment. So it was last thing we finished with was just going through, I guess, what Anton calls the playbook, and what our approach is this year as far as our systems and how we're looking to implement those. I guess the fancy word is to install those as we start here in the preseason. Let's say that if they would have a right-handed guy standing here, ready to load up, he's not releasing. Right. Then he sticks around here, because we'll rather give up that play to the D than the corner to this guy having shot here. Sure. So he just flexes out, and then Shinniman is like overly aggressive. And just stop on that. But my point is that your diagram would have their Luleå's left D. Yeah. Underneath or right near the blue. Yeah. The blue at the Norland. I think Anton, he brings a really fresh perspective here. He's watched a ton of SHL hockey the last number of years, and no more so than this year as he comes into the role. And he's got a keen awareness of the need to limit goals against as much as you limit them more than you're, and scoring more than you're allowing. And that means that we've got a focus first on making sure we play sound defensive hockey, and also making sure we put together an approach that builds and allows for an ability for our players to be creative offensively. While still, I think Anton and Stille and Johan, biggest strength is going to be, making sure that demands of our system and game are clearly communicated, and then holding everybody to that standard, and doing it in a way that everybody stays together and enjoys working with both each other and the coaching staff. So I think that's their strength, and I've already seen that with Anton, his ability to connect with individual players and to create that relationship and show them how much he cares, but also how much he's going to be demanding of them. Even if we have certain areas to cover, we need to have the heads on the swivels and read off where they are. So if it's a fire inside the circle, we have to be there. Then we can't rush out. But that's a read, and that's a difficult part. But to me, it's all about winning those insides for the defenders and the centermen, that you never get beat from the corner and in. That's the main reason. This forward always have the same job. Make sure he can't go all the way to the middle. If they have a guy jumping in like this or jumping in like that, that's this guy's job. Yes. Tillbaka i Husqvarna-garden. Testerna är avklarade och Anton Blomqvist kallar till ett första möte om spelsystemet, där laget ska få en första inblick i playbooken. We're going to go over some things here. Most of all, we're going to go over the playbook. I'm going to show you the entire playbook. It will mostly be the big picture. I'm not going to go into the small details of how you hold your stick, how you place your feet. I just want to give you the first picture of how we're going to play. This is going to be one of those meetings where you're probably going to look back and say, fuck, that was a long meeting. But I expect you to listen.
and I expect you to pay attention. We're gonna have a break when we're going through that first part of the playbook. You can grab some water or coffee, and then we'll get back and we make it sorted out. And then when we come back on Monday, we're gonna target some D-zone work and and some back checking. Then we'll go over those areas again, only those, and we'll jump in more to the details. So make sure you pay attention, and we'll go through it. Ja, vi hade en möte var vi går lite sakerna att hur vi vill spela och visa lite videoklipp, och att det är tydligt från början att vi börjar bygga från första dagen, att det går inte så att vi tränar 3 veckor utan att vi vet hur vi ska spela än, utan att man börjar genast, och jag tycker att det är superviktigt. If we're gonna slow the game down and just take a breather out there, okay, then I gotta slow it down. I gotta have my stick in the right position. So press one, set the tone. Short shifts. We want to be intense in the way we play. Keep the shift short. 37 seconds. Okay, if you're playing 45 seconds, if you're playing the right way. Det finns alltid några nya grejer, men det är inte rocket science. Det är, alla tränare har lite olika grejer. Det är bara att hur bra laget gör de grejerna tillsammans. Jag tycker att det är viktigaste. Jag tycker inte att det är en lag som har en spelstil som är supermycket bättre än andra. Det är bara att vem gör ihop den spelsystem bäst tillsammans. Then he follows to the central line, then he releases and go back to his position, and then the next forward takes over. Same thing here. He follows, put pressure on him, and he goes to the dot. You see how tight it is? Everybody's in position. You're gonna make the life of our goalies easy by playing good defense. Is there any questions on those? Like, I'm not saying you have to get it, but are there any? Do you guys have any question about that? No? Feels pretty good? Chasky? Yeah. Good. Mötet blir ett av många på försäsongen, och det är mycket information som ska tas in innan pucken släpps i SHL-premiären i september. Hey, Jonah. Nice to meet you. How was the flight? It was really good. Ny i HV71 är den finländska forwarden Joona Lotto. Och Chris Abbott har varit på Landvetter och hämtat sitt nyförvärv och ska få honom installerad i sin nya stad och lägenhet. It's like this 12 months a year here. It's crazy. I'm just kidding. I know. From Finland. I know. It's the place here. Thank you. You're welcome. Come on in. I'll let you take this tour yourself, I guess, but a really nice bathroom, and then yeah, view of the lake here. That turn, so looks really nice. Cool. First for me. I got a bunch of keys here. I'll leave with you too. Yeah, just leave it somewhere on the table. For me to get a chance to meet the players, you get one chance to make a first impression, and especially with those that are coming to this organization for the first time, I want to be front and center. I think that's my job, to make sure I welcome them as I would want to be welcomed, as I was once upon a time here, and that means to have things prepared, very professional, right from the first communication I've had, but certainly when they get off the plane themselves or with their family. And some of the most valuable time I've had in the past in this role is to pick people up from the airport, to make sure they feel comfortable as they get into their new surroundings and environment, whether that's the apartment or a house or in the arena and around the city. And as I said, you get one chance to make that first impression. So I see it as a big part of my job to make sure that is a positive one. And it's really easy to do that in this city, in this environment, with all our partners and sponsors that we have, and the housing solutions or opportunities we have to offer. So I will be doing that this week. I've got plenty of pickups at the airport and got back from one this morning. We work with them as a sponsor to provide our hockey players with vehicles. They're not prepared with the vehicles until Monday. Would it be possible for you to help me rent 2 vehicles until then from Hertz? Great. It's super important to send the right signals, that we
take care of each other here, that we are extremely professional as an organization, and by extension this league. But for sure highlight how impressed they hopefully will be with HV71. So I heard that Nyberg told you to not bring your suit. He did mention it, yeah. You mentioned it? Luckily I packed. Oh, you did? Packed one in case, yeah. Chris said yesterday, okay, we're wearing suits for the game. Yeah. And Nyberg's like, holy shit, I texted Kiro not to bring a suit. You gotta tell John that you turned around, drove 8 hours back. I had to buy one in Chicago. The funny thing was he was running out and like, oh, I texted Kiro. I told him not to bring a suit because we're not wearing that suit. I was like, I took one in case. Well, he just said you got to dress nice. That's good. Yeah, I'll take one. Den första veckan är slut. En vecka där man tillbringat den mesta av tiden i gymmet eller i omklädningsrummet. När laget är tillbaka nästa vecka påbörjas isträningen. Efter en helg med återhämtning är det dags för ispremiär. Han får toppa från att han har åkt och bytt. Går pucken ut så får målvakten spela iväg den. Amatör kan man sätta den? Ja, men de ska sätta alla 5. Det är lag som gör först 5 mål. Aha. Så vi säger att, eller vi kan göra det annat sånt jävla åka. Men när de har räddat pucken, de får lägga ut den här nere. Så då får de åka och hämta den och sen ska de lägga tillbaks den där. Och den ska ligga innanför linjen. Ja, och sen får de åka. Och sen så är det dit och så kommer nästa. Så kan vi göra. Första ispasset är alltid, eller första veckan är alltid lite hårdare. Man får lugna på gång och det är alltid lite olika att löpa i skogen och vara i cykel än att vara på is med laget. Och det kommer alltid bli tempo och nya grejer, så mentalt också. Man måste fokusera mycket och därför är det lite jobbigare också. Men kändes faktiskt helt bra, laget såg bra ut. Jag vet att vi har tränat här hårt på sommaren och jag tycker att det syns. Okay, so I got one clip from practice today that I want to show you guys. I think you're doing a lot of good things. So first of all, this one here, the little bump, the screen, I like that. It's a good play. We go D to D, front of the net. This is what we're looking from you guys, especially that what Iggy does here in the corner, right there. You guys got to beat your guys and get in front of the net. You're big bodies, you're tough to play against. That's what we need from you guys. From here, when you guys have the puck, be confident, play with the puck. I don't mind you doing this, but make sure you don't lose that puck, showing the puck to the whole world. So I'd rather put you decide. Same thing here. I like this play from you, okay? One touch, low to high. And this is what we're talking about when we're talking about competing, right? So if you look in front of the net right now, right there, he sees that puck all the way. Make sure that you look where the goalie are and make sure you take away his eyes. Because if you don't see it, he's probably not going to catch it. But if här i början är det oftast lite mera möte och de tar lite längre och man vill att spelarna frågar frågorna om det är någonting som de inte vet eller förstår genast, att det blir inga gray areas. Det är viktigt att spelarna frågar och ja, så det är 100% klart när spelen börjar. Klubban i isen och så bara rakt in. Ja. Du behöver inte köra ihjäl honom, men du måste få ett stopp i spelet. Ja. För du är så pass nära honom och han har så pass dålig kontroll på pucken. Ja.
Så det är det här, återigen det vi pratar om. Det är det här sen han kommer följa lite. Ja, exakt. Men du behöver aldrig känna att du ska vinna pucken om du är etta. Ja. Utan du ska bara gå ut och få en kontakt och få ett stopp i spelet. Sen får tvåan komma dit, ta pucken och sen därifrån kan vi sätta den. Så detta är distanssituationen. Ja. Ispremiären är avklarat och på tisdagen är det lagfotografering för HV71. Frisyrerna är välpreppade och idag är också första gången många tar på sig HV-tröjan för första gången. Ja, helt okej. Kör lite mer hårspray så sitter det bra. Nu jävlar. På 3 då. 1, 2, 3. Varsågod. Vi ska ta den en gång till. En gammal hederlig. Det var väl så de firade förr. Lite med springer på isen. Ja, vi ska ha gamla tröjor på försäsongen så kanske gör den då. Säsongen är igång och under veckan har laget kört av sig ringrosten. Och väl är det, för det är inte långt kvar till första matchen. Redan nästa vecka åker laget till Gotland och där ska 3 matcher spelas. Där är också platsen för nästa avsnitt av HVTV All Access.